Anna-Katrin Elström, förra bästa sångkvinna. Vad säger du till det? Jag är jävligt överraskad. Jag är stolt. Jag säger tack. Hva varst du ta Höjslund skulle hanta så det gick om du du kom så på? Jag var bara när köpte öl och var väg ut. Så du tror ganska inte att Höjren för att fatta till dyn? Nej, slett inte. Slett inte. Du? Ja. Du har spalt näck utanför förra, ganska mest utanför förra. Du bor ju i Danmark. Hva vet du har så nästa år? Nästa år... det vet jag inte. Jag har imsastan i hemmen. Mer i färgen och... Ja, hemmen större. Jag är mer att vara runt om... Hem. Anna-Katrin Elström, hjärtligt locko. Tack.